Trådlös laddning är ju lite av det nya svarta. Vi gillar ju inte sladdar. Men problemet med trådlös laddning idag är att den kräver kontakt. Man jobbar ju med magnetfält och för att den här laddplattan ska kunna ladda den här telefonen så måste de ha kontakt. De måste ligga mot varandra. Och det är egentligen inte för att magnetfältet som sådant kräver kontakt utan det är för att vi måste forma magnetfältet så att telefonen och, och plattan så att säga hamnar i, i synk. Och eftersom det då inte egentligen krävs kontakt utan bara ett, ett magnetfält som är rätt format så finns det teknik för att, att kunna låta de här ladda även på avstånd. Men att räkna om hur magnetfältet ska konstrueras, det tar minuter med de kraftfullaste processorerna. Hittills. Nu finns det ett löfte här. Det har varit en, en startup up battle tävling i San Francisco. Battlefield startup Och gänget som vann där, Pi, eller Pi på svenska, de har en fungerande prototyp nu. De säger att de har knäckt det här genom att en av grundarna, Li Qinqi, har kommit på en ny beräkningsmodell. Alltså ett helt nytt sätt att omforma det här. Räkna ut hur vi ska omforma det här magnetfältet och deras demo så har de då inte en platta utan de har en liten kon istället. Det ser ut ungefär som en Google Home. Och runt den konen då så kan de bara lägga, eller för den delen hålla upp till fem enheter i den nuvarande, nuvarande lösningen. Alltså 20 watt laddstyrka, betyder att du kan ladda fyra iPhones och en Ipad samtidigt på upp till 3 decimeters avstånd. Och du kan använda prylarna samtidigt som du gör det. Du behöver alltså inte fixera dem för att magnetfältet ska kunna omformas och hitta rätt så att säga. Är ni med litegrann på vad jag menar? Och det här är ju fortfarande liksom inte att vi ska leva i en mikrovågsugn så här och att det finns ström överallt runt omkring oss. Men du kan komma upp till 3 decimeter ifrån den och så bara kicka grejen igång och börja ladda. Och Det här är, det, det jag tycker är exceptionellt fräckt här, det är att det här är, man har ju vetat länge hur det här kan göras. Alltså att, att räkna om magnetfältets utformning så att du faktiskt kan ladda utan kontakt, det vet man hur man ska göra. Men det tog så jäkla lång tid att göra de beräkningarna innan. Och det är lite Qi lovar här nu det är så alltså att man kommer ifrån någonting som tog två minuter att göra ner till någonting som tar två nanosekunder att göra. Alltså två miljondels sekunder och det betyder att han räknar om och omformar det här magnetfältet i realtid. Och Det är därför den här tekniken funkar. Och det är det jag liksom, så, det är här jag blir så fascinerad. Ni vet vi ska ju vara förvånade och fascinerade och förundrade så här Vi ska ju vara en mest av vår värld. Och jag blir så fascinerad av en snubbe som, han är nyexad egentligen från, från universitetet, ung men har helt uppenbart huvud på skaft och bara kommer på ett annat sätt att räkna det här på. Ett annat sätt att, att, att göra den här matematiska beräkningen. Det är så fräckt. Från två minuter till två nanosekunder. Från två minuter till två miljondelsekunder. sekunder. Det är den här sortens människor som kombinerat med dagens teknik idag är en beståndsdel i att kunna göra de här stora tekniksprången som vi behöver. Men en annan beståndsdel, är resten av oss som trycker på och önskar att det här ska hända och som, som möjliggör det genom att vi är beredda att, att tidigt gå in och stötta den här sortens lösningar. Så jag lovar att så fort det går att köpa den här laddningen ifrån Pi så kommer jag att göra det. Och det är ju ett lätt löfte för de har ju sagt att den ska kosta under 200 dollar. Fantastiskt. Jag ser fram emot den.